Jag har faktiskt visuellt inbyggnaderna på de här komplexerna. Och det är ingenting om det, vad jag kan säga. Det är vi utanför Sådalsen bil nu däremot. Han åker inne i hyreshuskomplexet, akta där. Det är en bil inne på compoundet. Jag har visuellt på dig, Figgen. Han kommer nu, det tar du inte ner med. Kommer faktiskt rakt, nej, han kör runt i rondellen, jag vet inte vad han är på. Ja, det är en blå sedan. Yes, rostig. Ja, det tar. Han kommer mot oss nu på gatan. Ja, perfekt sikt på. Stanna utanför huset, verkar som han in. Verkar konstigt om han bor där, även när han åker från jobbet och hem på en sträcka på 50 meter. Det verkar lite misskött, nu krock också kör in i en bil. Vad heter det? Alltså, ta nu, jag sitter och siktar på en jättebra visalt på honom. Kör där, gör några konstigheter, då skjuter han. Kommer runt till huset nu. Börja med däcken på han och inte på han, så att säga. Ja, men det är fattat. Jag vet inte vad han gör för någonting. Han ser nästan ut som han dog. Du, Figge, jag ser konstigheter här inne. Kom hit, eller jag hör konstigheter. Vilka konstigheter? Ja, typ den där vapen, kontakt här! Två ner tror jag behöver hjälpa nu. Rakt nord. Två bekämpade. Jaha, men jag menar bakom den gula bilen. Ja, men det var ju en gul bil här. Den var ju bakom den här. Bambo och skägget avancerar sakta. Vartifrån var de då, eller gick ut? Ja, båda två, jag har fått dem här. De stod helt still. Ja. Jag överrumplade dem. Vi är inne i huset här. Det är taget. Det här stora komplexet rakt fram här verkar vara lite mysigt att komma på fönstren. Tog du någon till? En vi kämpar. Yes. Wow. Gatan. Upp. Kan vi se något från fönstret? Laddar dem. Jag sköt upp i fönstren. Har ni kontakt? Vilket hus var det ifrån? Det vi tittar mot. Tegelhuset rakt framför oss. Vi går in genom dörren här. Bam, gör det. Bam. Nej, men gå tillbaka. Ja, jag kommer. Säkra dörren så öppnar jag. Ställ Mambo, jag sprayar dörren. Stand back. Ja, okej, vi står klart. Gå in fort nu. Go. Nej, du har skött sönder handtaget. Vänta lite. Så. En nere. Jag kör double time nu. Ja. Fullt med kontakter. Nu kommer granat. Granat. Kassa spräng. Ut. Ut. Så först har du i. Och sen har du silence. Du ser ditt vapen. Silence sen och så lägger du dig en lämplig. Ljuddämpare av för mig också. Ja. Rummet är sydväst från oss. Vi behöver hjälp här. Jag springer ner. Ja, airplugs. Ja, airplugs. Allt E. Allt är för airplugs. Ja, den är säker den gången. Kontakt till på västra bakom dörren. Skjut igenom så jag får. Spräng andra våningen. Spräng andra. Akta övre nu då. Go. Nere den andra. Figgen, fortsätt uppåt. Ja, täck ut. Jag kommer runt baksidan. Du laggar jättemycket skägget. Andra varningen är klar, jag testar sista rummet. Kontakt med kämpar. Ja, klar. Fick inte med min granat. Den här låg här inne i då.
Ja, men jag kastar in en jävla granat här. Aha. Har de någon trevlig intel på sig? Vad är det för? Akta intel? Västerut och norrut nu då. Ja, jag kan börja söka lite corpses. Vad radio har de? Kan ju med andra ord ha stött på att komma med folk snart och så. Sim, är du Bonnet eller? Ja. Jag är jätteanfodd, så jag menar, jag kan inte ens sikta. Ja, det här ska vara första med det terrornätverket, så räckte inte det här då, för nu ska vi allt vara bekämpa, tycker jag. Creep-diagnos, ska vi kolla det. Om du har fått en kula någonstans. Säg till så kommer jag. Awake, not injured, not bleeding. Vi kan lära dig. Jag har en knapp till höger om Windows-tangenten på höger. Jag tar huset nordöst och kollar det snabbt. Vad är det med den? Om du tittar på mig och trycker på den. Till höger om allt. Till höger om Windows-tangenten. På höger sidan. Allt. Det borde vara kontroll i så fall. Ja, kontroll. Jäklar vilket. Ghetto style. Det knackar lite motor på den här, men det får duga. Till och med målade rims allting. Oj då, titta. Bakdäcker lite punka på tiden. Space. Kan vi leva med? Vi ska inte ta oss så jävla långt, utan förslagsvis så tar vi oss tillbaka till helikoptern och utgår därifrån. Jag är gärna klart bakåt, för snart smäller det. Ja, jag är klart bak. Ja. Jag börjar skjuta. Ja, nej. Ja, allt är för öronpluggar. Ja. För det. Jag klarar det. Ja, rev huset tror jag över dem med det. Skott kommer. Sju. Lite högt va? Japp. Ja, har du värme. Nu kör vi framåt. Ska vara ärligt, är det ganska klart ut där nu. Jag ser inte ens en fordon kvar där inne. Mambo, börja röra dig ner. Vi kör ganska hårt häckel där. Ett taget, full fart framåt. Är det bara att skjuta i vilt eller siktar ni på någonting? Vi skjuter siktandes lite, men går mest. Figgen, sprinta vänster till huset där. Det ser väldigt tomt ut. Är det inte du? Vi kör på massa technicals grejer. Ja, men du sprängde i huset. Teknikalen är kvar bakom, men det är ingen passagerare igen. Är det taget? Hugg 1. Tektor. Ammo-boxen tycks ut så stor också. Det är 4 technicals. 3 technicals. Det är till hus nordöst, öst-nordöst om själva området, så eventuellt kan vara deras också, så pass på det. Jag har koll på ammoboxen. Det är klart ut. Ja. Ingen bra utgång här. Jag går in på området nu, så skjut inte hejvilt, okej? Ja, friendly området. Då tar vi väl double time dit. Bra också att det är mediken som springer. Ja. Tänk på att du är medical så att vi vill gärna ha kvar dig. Ja, i och för sig. Sydöstra sidan är hur lugnt som helst. Det är 6 lik i mittenhuset kanske, jag vet inte, den rör sig i alla fall. Alltså jag vet inte om jag har dålig kondition, men... Jag kan inte springa snabbt. Det finns ett till byggnad som står fortfarande här ute. Den här vill jag hjälpa att ta. Ja, är på G. Nej, det där var ett väl riktat fat i skotten då. Fan, det var granater. Vi ska se. Tänkte du kan dörren eller?
vet man ju den här. Clear. Det var bara den här nissen här. Här har vi ammolåda också. Jag antar att det är den. Vi ska ju spränga allt det här så. Egentligen kanske man skulle confirma också att allt är sprängt, men ja, det gjorde mästaren åt oss. Sen säger pang, ja, vi kör BAM redan nu. Ja, där har fienden två mindre bilar att leka med.